Hej hej! Och välkomna till All of Fabric 3. Tjena! Det var någonting som flög rätt upp ur hålet när du stod där. Alltså, det kan varit ett ägg. Ända upp i trädet. Var det du som... Jaha! Jag fiser på ankan här så att den pruttar ägg på mig. Jag tror att det var den som värpte bara pjong! vi ska in i Nether och mina lite Netherite för att vi vill ha Netherite Broadsword. Ja, vi var inne där i ett annat avsnitt och gjorde det jättelånga gånger. Vi har upptäckt att våra vapen är jättedåliga. Här är en sån villager. Ja, det var en villager och trader. Ja, vi kan väl bara gräva in. Ja, vi har gjort en gång där, just det. Ja, jag tänkte, det. Kan ju knata ner här och börja. Ja, det ska vi göra. Nu ska äta macka. Vi skulle starta våran lilla turtle och det var proppat med mobs där. Det var hur mycket som helst, så att... det var ju jättesvårt att ha hjälp. Där kommer man upp, ja. Ja, hur långt ner ska vi ner då? Jag är på 15, jag tror att det är bra. Jag har för mig att det var där vi... 15, ja. Jag har en emeraldhammare här, så det går lite fortare faktiskt. Vänta nu. Yes! Kunde man inte... Ska du vara inmina med den? Ja, kunde man inte det? Jag har inte provat med hammaren faktiskt. Det verkar inte funka. Annars kommer jag inte ihåg vilken knapp det är. Det har du bestämt själv. Ja, precis. Ja. Nej, nu kan vi inte göra ett skit. Jag tror servern har kraschat. Tror du? Eller? Nej. Nej, jag kunde inte sätta ut Netherrack. Aha. Den försvinner från hotbaren, men jag kan inte sätta ut det. Jo, men jag veinminar ju fast rakt fram bara. 3x3. Jag såg inte det. Varför kan jag inte sätta ut... Om du flyttar på den lite fram och tillbaka så att den... Nej, alltså jag har provat varenda block runt omkring här. Mhm. Jaha, jag hade tydligen en macka i inventoriet som inte syntes. Så bra. Ja, ah, det var den. Ja, den låg där bara. Men då gick det ju Vainman. Då kan jag göra så här. Jävlar vad långt in man kommer. Ja, alltså helt rakt fram. Och snusket vad fort det gick. Men då Vainmanar man ju jäkligt snyggt. Då blir det liksom inte bara en konstig blob. Precis. Jag tror vi har diamanter så räcker. Det gick åt 5 till en broadsword. Ah! Wow, jäpp, fan! Oj. Det dör jag. Nej! Nej! Men så tur skapades en kista där. Ja, just det. Du skrek, då vände jag mig till höger. Och står det 4 pig boys och en slime cube. Jag har varit livrädd. Mr. Pigboy? Ja. Ja, nej, där var jag rädd faktiskt. Men det är väl lite konstigt där med lavan och inte kunde placera block för det var en macka i vägen. Ja, ah, det är okej. Okay. Det var du behövde placera block där. Ja, jag brann lite grann. Ah. Här går ju onödigt. Och jävlar, min hammare är slut. Ja, det gick odörligt snabbt i så fall. Det var 3000 durability på den här. Den var helt... Nej, 2000 var det. Det var helt ny när vi kom in. Nu är det 276 durability. Damn girl! Hur mycket sa du? 276. 276? Oh, jävlar! Nu har jag 186. Den här är alldeles strax trasig. Ja. Det här var... Den här räckte inte alls länge. Nej, det kan man säga att jag inte gjorde. Ja, det kan man säga. Det är en trasig. Och det sa vi också. Ja, it's broken. Och det var våra sista emeralder. Ja, du får köra järn eller du får göra massa järn. Nej, det har vi inte råd med heller. Nej, vi har ingen järn. Nej. Jag får... Det går ju lite fortare att köra med handen idag. När jag inte är helt utsvulten. Så flickan. jag var ju alldeles för hungrig sist. Så att jag hade mining fatigue. Så att det gick åt helskotta då. Ja. Men det, alltså... Visst... Det går inte superfort, men det går mycket fortare än bara att stå och vina vanligt med järnpicka. Vina, gråt vin. Men det här funkar. Jag hittade en liten dungeon eller någonting här. Det var någon kista som jag ska titta på, men en massa lava här än så länge. Okej, okay. Det lät ju lite intressant faktiskt. Det var så double chest. Double chest? Det... Men minar det... jättekonstigt när man minar med handen. Det var mycket bättre med... Det minar snyggare med hammaren. Ja. Det blir liksom... Det minar lite snett hela tiden. Det var ju i och för sig typ 4x4 fast det blir lite knas med handen. Men ändå, det blir ett ganska stort hål ändå.
Var det 4x4? Ja. Jag har 3x3. Är du starkare än mig? Ja, det kanske är som jag äter bättre mat. Det kan vara så. Om dina mätare är högre så kan det nog vara så, absolut. Precis, för jag har dem nästan på toppen allihopa. Då kan vi titta vart mina är. De är mitt... kolhydrater är max. Sen mitten och sen typ 15% på fett. Som i verkligheten då? Ja, det är ju då hade fett varit högre upp. Ja, okej. Mycket panpizza. Nej, aldrig panpizza. Jag tycker det är jätteäckligt faktiskt. Jaha, ja, vilken fryspizza var du åt varje kväll förut? Det var panpizza, men jag tycker inte om det. Men jag åt den då, för det var enkelt. Ja. Ja. Hur många har du hittat? Noll netherite. Ja, samma här. Jag håller på att försöka ta bort lavan här så jag kan komma ner till de här kisterna. Det är en... Det lät ju lite två, kul tre att det finns en dungeon faktiskt. Jo, det är faktiskt en sån här dungeon med en spawner. Och vi ska se vad det är för... Det är grisspawner till och med. Alltså en vanlig pigg. Piggy. Nej, det är sådana där. Piggyboy. Piggyboy spawner. Inte pigglis utan piggyboy, ja precis. Ja. Och nu ska vi se vad det är i kisterna. Vi fick... Vad fick vi? Iron sword sharpness 2. Looting 1. Wow. Piercing bok. Lite guld. Låter väldigt bra måste jag säga. Ja, nu ska vi titta i nästa kista. Då har vi järn. Ja. Vi har Unbreaking 3, järnsvärd. Unbreaking 3. Sadlar, jag tar med sadlarna. För tanken var väl också att hade vi hittat tillräckligt så hade vi kunnat gjort netherite hammare. Men nu i efterhand så känns det som att den hade gått sönder alldeles för fort för att det skulle vara värt det. Lite så, ja. Det här... Unbreaking skulle vi ha haft. Förstås. På hammaren, ja? Ja. Ja. Räck 3 gånger längre. Fan, det är inte värt att köra hammaren här egentligen. Det är mer värt att ha den i Overworld. Där man, ja, för här är det bara egentligen... Här minar vi bara för att hitta... Alltså, där vi minar sönder, det tar vi inte med oss. Nej, precis. Vi kan slänga in netherracket i den där maskinen som gör skräp. Ja, det kan vi göra. Det är ju en positiv grej. Ja, jättebra. Nu hittar jag! Haha! Hittar du? Nej, då måste jag ha obsidian. Ja, det har jag ju. Jag har ju för fan en diamantpicka på mig. Ja, så hade du då? Jag gjorde en faktiskt. Aha. Då har vi dessvärre bara 9 diamanter kvar hemma. Men! Oh. Haha! Hidden in the death! Hade inte vi hittat någon innan? Det kanske vi inte hade. Jag har inte hittat det, tror jag. Utan det var du som hade pickan och tog dem. Ah, det var därför. Jag hittade, men det var du som plockade upp. Vad var det så? Vad fan gjorde vi av... Vad gjorde det vi ligger av? En... Jo, vi gjorde en kista av det. Vad dum jag. Ja, precis. Det ligger en ancient debris eller någon sån där netherite scrap ligger det hemma. Ja, ja. Vi har en rackare typ kvar. Det är kvar. Mm. För jag började... Jag tänkte säga att du kanske hade levlar, men du dog ju nyss, så det har du väl inte, antar jag. Jag har 7 levlar kvar. Ja, jag har 25 nu, så att det börjar ju liksom snart kunna gå en tjänta. Det jag vill hitta är ju en, inte dungeon, men någon typ av så här mineshaft som finns här nere. En nether mineshaft, och där finns det ju spawners med magma-kräm-kuber. Magma-kuber. Och de kan vi ju... De kan vi centrifugera och få ut slime av. Ja, just det. Jag har en på mig. En magmakräm. En magmakräm har jag. Jag hör den som hoppar någonstans, men... Leta efter det, för det kan, ifall du är under jorden så kan det vara en sån spawner. Ja, jag är ju... Jag tror att jag är precis nere någonstans vid stegen här. Gräv mot ljudet, Sofris! Ja, ta dig närmare! Känn! Känn kraften hos magman! Ja, han får nog gå upp på ytan. Den kanske är här uppe. Jag har visserligen ett svärd med 0 i durability. Så vi... Här är den! Men är den spawner? Det är det inte, för jag är jämte portalen. Attas balader! Ah! Och den är stor. Jag hittar en ancient debris. Igen? Ja! Jäkel alltså. Jag är en jäkla jäkel. Jag gick mitt svärd sönder. Nu har jag 3 stycken ancient debris. Och så smälter man dem så får man en scrap, va? Ja.
Det är coolt. Nu har jag två magma cream. Oh yeah, baby boy! Men skulle vi ha haft en någon typ av slime farm så hade vi kunnat gjort slimehammare, för det var rätt bra durability. Och har man slime farm så är de ju jättebilliga. Vi kan inte få slime farm tyvärr. Slime farm. Slime farm. Det finns väl inte att göra slime farm. Ja, det går ju i vanilla. Med slime chunks och allt sånt där, det går ju att göra. Men orkar vi bygga en sån i 10-20 timmar? Nej, nej, det tar väl inte mer än en timme. Men man ska ju hitta en slime chunk också. Ja, finns det ingen där som letar efter slime? Slime chunk finder typ. Alltså det finns ju en biome finder eller vad den hette. Så att det är väl inte omöjligt. Ja, just det. Biome. Ska jag sticka och tömma inventoryt i den där scrap-saken? Ja, för fan! Jag kommer nog upp snart också och gör den. Se om ifall den har skapat för roligt. Vart gjorde man av magma creamen, sa du? I en... nu ska se vad den heter. En industrial centrifuge. Mm-hmm. Vi har 64 plus 9 scrap. Och vi har slut på kol, så den har stannat. Oj, har vi... Nej! Är det helt slut på kol nu? Ja, men jag tänker... Jag kan fixa det. Ja, du kanske kan gå ner och mina lite i våran... Jag tänker att jag tar... Overworld. Oj. Ancient debris! Ja, fan! Du är värsta minern ju. Jag är på våning 11-12 någonstans och gräver. Och sen kör jag liksom så jag gräver uppåt. Man säger så att det... Ja. Jag ser blocken uppåt. Och it's working! Very fine! Jag sticker faktiskt och hugger trä. För det går nog mycket fortare när man kan veinmina. Yes! Så smälter vi med trä i den där istället. Ja, precis. Fixar sån där, ja. Nu vet jag vad du menar. Istället för jag kommer upp också, för nu orkar jag inte vara ner och gräva längre. Nu har jag fått 4 stycken i alla fall. Men då kan du göra ett broadsword. Just det! Det borde jag kunna göra, ja. För det känns mer värt än en hammare. Ett bredsvärd. Jag hade velat veta hur man gjorde obsidianhammaren. Om det nu går att göra den. Det kanske inte går. För det går inte att klicka på receptet nämligen. Så att... Exakt. Men jag tänker mig att det är någonting man hittar i kister. För det var ju samma mod och allting. Ja, exakt. Det är magma. Kub. Hej, vännen. Fast nu kommer jag på att vi har faktiskt lite... Jäkla vad man blir hungrig. Ja. Fan, mackorna bara delar på sig hela tiden. Det blir fler hela tiden. Jag tycker det är svinbra. Delar sig mackorna? Ja, när jag ska flytta på dem. Och så lägger jag ut den. Och sen har jag lagt ut den. Men jag har fortfarande den kvar på muspekaren. Så jag kan lägga ut den igen. Ja, grymt. Det var nog det som hände med mitt block. Ja, precis. Och sånt. Jag hittar fan inte upp. Nej, det var väldigt rörigt där nere. Jätterörigt. Kan du... Finns det någon som kan hjälpa en uppåt? Tittar i alla gånger här. På kartan, men... Jag fattar inte riktigt. Här är min latest death point i alla fall. Ja, den hittar du. Den är ju på kartan. Oj! Man går hitåt och så... Nej! Där! Jag hittade! Haha! Grattis! Nu ska jag kasta in lite kol i den här och... Tjuff! Sen kunde man göra de här till scrapboxes, eller hur? 3x3, eller vad var det? 9. Ja. Alltså 3x3, precis. 9 stycken. Då vart det 8 scrapboxes. Då kan vi se här vad vi får. Jag har faktiskt en del på mig också. Jag tänkte att spara dem till bättre dagar. Fick den där. Lazurite dust. En baked potato. Small pile of electrum dust. Small pile of granite dust. Åh, massa small piles. Emerald dust. En dirt. En activator rail. Och en zinc nugget. Åh, lyxigt. Sicka goa grejer det blev här. Ja! Järn. Jag har en nametag jag hittade i en av kisterna, så det är bra. Nu har vi 3 stycken nametags. Mm-hmm. Jo, magma creamen. Vart har vi? Var industrial centrifuge. Ah.
var en sån. Och nu ska du få vara med om precis det jag meddelade. Att när man tittar på den så är det så här 3 miljarder olika objekt man ska göra. Och för att göra dem behöver man andra för maskiner. För centrifugen. Ja, för alla maskiner. Trial centrifuge. Det är så otäck ut här känner jag. Det var en compressor. Okej. Okay. Och det där var en sån vanlig. Och vad är det här då? Det var kabla bara. Var det slut på kol helt den här jäken eller? Ja, det var ju det. Så jag grävde träd och gör charcoal just nu där inne. Ja. Is it nice? Men den jobbar ju på. Den bara står där och göttar sig. Ja, den köttar vidare. Den lägger ifrån mig de här magmakrämarna. Typ här. Ja, det är bra. För jag tänkte att det där är så här värdefull låda. Ja, har vi skitlåda någonstans? För, ja, där var den, ja. Så. Ja, lite sånt där. Det var ett skit. Jäklar, 4 sadlar har vi. Och kan vi rida någonstans? Vad har du för svärd förresten? Inget alls. Ta en unbreaking. För det gick sönder när jag var i ledder. Ja. Åh, jävla coolt! Ja, så är det Fred! Jag ska ta en titt på törten här. Och sen lär jag få springa därifrån för den är fullt med mobs. Men jag ska ta en liten kik här i alla fall. Nu ska jag göra en nether. Nej. Och sen ska vi titta, vad hette den? Broadsword var det? Ja, jag går därifrån igen. Det var creepers. Vi har redan fått den där kistan sprängd en gång idag. Vi skulle bara starta törten och då sprängde kistan. Damn girl! Ja, jag vill jättegärna se det där broadswordet. Jag hoppas att det är så här svinstort, så här 2 meter långt. Ja, kolla här då. Kolla. Nu kör vi. Oha! Oh, shit! Ska se hur... Ser nästan kortare ut än ett vanligt. Det är som att slå med en yxa ungefär. Men den här har 13 attack damage. Men gör den till netherite. Precis, jag ska hitta, där har vi guld. Så ska jag springa in till mitt smälta netherite scrap. Och så lägger vi, är det 4 sådana och 4 sådana, ja. Alla mackor jag gjorde förut är slut. Ja! Men jag har fått upp min fettbar nu i alla fall. Din fettma. Ja, frukt däremot fick jag inte upp, så det missade jag. Men det var ju lite synd. Se om... Nej, vi har ingen anvil, nej. Men jag har looting på det här svärdet. Åh, sharpness också. Ja, tänkte om det var någonting att ha. Ja, men den där kan jag... Den där kan jag jobba med. Men om jag tittar på mitt svärd så jätteepis. Slå mig en gång, får vi se om jag får ont. Ja, det vill jag göra. Det fick jag. Fick jätteont. Det försvann 4,5 hjärta. Du sa inte aj någonting. Det är som att man slår dig i IRL. Du bara, ja, jag fick ont. Ja, precis. Jag kan konfirmera att det kändes. Jag fick känsla av odåg. Obehag kände jag. Odåga. Men då fick vi i alla fall det vi var ute efter. Jajamän. Jag ska sätta min pruttkudde på huvudet. Alltså. Och det är det viktigaste. Nu. Snyggt. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hello! Hej då!